Jenny Vartiainen kommer att komma hit till Extrem helt just, eller till Extrem TV. Hon sitter nere i café och blir intervjuad av Kjell Petski. Han har varit kär i henne ända sedan hon var med i Gimmel. Och nu ska säkert har jag. Du har. Säkert har jag. Han har så varit kär i henne ända sedan Gimmel. Hon kommer att se bra ut i den här. Ja, vi ska testa hattar på henne, för hon kommer att se bra ut i alla hattar. Hon är här helt just. Mm. Vad är klockan? Har de inte varit där nere än en stund? Kan någon gå och kolla om de är färdiga? Han tosi kuulia. Hei, miten sulla on ajan kanssa? 10-10. Eli 3 minuuttia sitten piti olla siellä. Mut 10.35 mun pitää olla tossa ulkoradalla seuraavaan paikkaan. Pitäisikö meidän skippaa nyt tää? No, mut siis, vähän tuntuu, koska... Et sä pysty tekemään mitään muuta. Niin. Niin. Totta mä kai. Luulen, että nyt me joudutaan ehkä tekemään silleen. Joo. Ei on nyt kiitos. Kiitos. Hei, mutta oli kiitos. Kiva. Tavataan. Nähdään. Okay, nähdään. Kjell. Skulle du vilja komma med här? Mm. Det här, mina damer och herrar, är Kjell. Och jag menar, ni känner ju honom. Men han är orsaken till att jag inte fick träffa Jenny Vartiainen. Mer än kanske 2 sekunder. Jag hade tänkt pröva hattar med henne. Och jag har väntat på det här att pröva hattar med Jenny Vartiainen i... ska vi säga 37 år. Du talar en halvtimme med henne. Mm. Vi fick 0 minuter med henne. Du tycker inte om hattar. Vi testar hattar med dig. Jättebra. Här får du sitta. Ja. Jag tar in min bulldozer, Isa, också bara så att du ska veta att you're being watched. Vad tycker du själv om den här lilla Hus på prärien? Det är lite sån här misslyckad friare. Misslyckad friare? Ja. Är det Ren och Stimpel eller hatten som förstör det? Jag tror att någon där bidrar med så här mycket poäng. Den här ser jag fram emot att du passar på. Ah, just det. Är det en sån här? Är det en sån här? Ja. Okej, okay, no, men det här är... Vad tycker du, Isa? Det här var det här är väl Lilla Huset på prärien? Ja, men inte passar den ju dig alls. Inte. Ja. Det är ganska hårt så här bordellkunds-vibbar med det här looken, tycker jag. Det där är just en av de där piporna som får tjejer att gå lite snabbare när det är mörkt. Ja, anteeksi, anteeksi. Kanske hon är en sån här hatta. Nästan. Det här är lite den eran. Det här vet du, den där Blossom. Kommer du ihåg den där irriterade kärringen? Ja, då. Ja, det är riktigt det sämsta. Jag hade faktiskt, under mina färgblinda år, så hade jag en sån här jokerigt lippis. Men det här hade mindre hård, så det rymdes bättre på huvudet. Titta, din dag som Andy McCoy. Ser jag, en pinjata. Mm. Du, du har väl lust att slå mig lite grann? Ja, också utan hatten. Ja. Är du snap, crackle eller pop? Jag tror att jag är ganska snap. Du måste gå nu. Tack. Jag har mycket gjort den ännu faktiskt. Ja. Ut. Bort. Bort. Hur ska vi få någon TV av det här? Jag vet inte. Vet du vad? Vi skiter i det här. Ja. Ska du ha kaffe? Nå, ja. Mm. Så jag får föra de där hattarna tillbaka också.